morgon och välkomna till en ny video. Vi är hemma hos mina föräldrar på landet och den stora anledningen till att vi är här är för att min lillebror är hemma. Alltså, jag kan räkna på en hand hur många gånger jag har träffat min yngsta bror det senaste året. Han reser runt, säsongar, lever sitt bästa liv. Men nu är han hemma i några dagar mellan sina äventyr, så vi är här och verkligen maxar tiden tillsammans. Vi har haft otroliga dagar, alltså det är september, men det är högsommar. Vi har badat i poolen, solat, alltså det är så härligt här. Idag kommer också min andra bror hit och Nils, Sams kusin. Så ja, vi ska ha en så mysig dag. Och ni ska väga med. Det är ju ett helt otroligt frukt- och bärår i år. Alltså jag upptäckte i veckan att vi har en björnbärsbuske på baksidan som var helt full av björnbär. Den såg jag inte ens förra året, så jag vet inte om den inte hade någon bär då. Men här hos mamma och pappa i alla fall så är det helt sjukt mycket äpplen. Och det här är mitt favoritäppelträd, Åkerö. Alltså det är så goda äpplen. Så nu tänkte jag plocka lite och göra en äppelpaj. Så mysigt. Jag tror det här räcker, annars får vi hämta några fler. Det räcker nog. Då tänkte jag två pajer. Gott. Nu blir det porträtt här av Sam. Spännande. Sam, var det mamma? Ja, där. Men finns jag inte på kylskåpet? Sam, vem är det? Vem är det? Sam? Ja, är det inte lite likt Sam ändå? Det här är jag när jag var liten. Smuldeg kan vara det godaste som finns. Det är som godis. Mm. Skulle kunna äta hur mycket smält. Och nu har kusin Vitamin kommit. Hej. Leker ni? Ja. Vad roligt. Mamma mini. Förutom dem. Va? Vad säger ni? Mamma mini. Mamma mini. Mamma mini. Men du också har Nils. Kan Nils få en bil? Ja, silverlänk. Snälla, ska vi se. Men jag tycker det här är snyggt. Vad gick det då? Alltså det är helt sjukt att det är 7 september och vi sitter här och svettas i bikini. Ofattbart, men otroligt härligt. Det blev som en liten till sommar. Tycker du om den här sången eller? Mm, är den bra? Otroligt. Är du lite badsugen eller? Vill du gå och bada? Så redo. Vill du gå och bada?
Tycker du om ost? Mm. Man ser ju att du och Sam är släkt i alla fall. Ni gillar det här med ost. Nej. Gillar du inte ost? Jag ser det. Vill du smaka? Hallon? Det är det Sam. Ja, Nils ska också få. Så gott. Här. Mumsigt. Vill du ha? Tror du hunden vill ha? Gott. Oj, oj, han springer iväg. Skynda dig, Nils. Ja, tomater. Vi tar honom. Ska ni lägga dem i burken? Oj, nu kom det fler. Hon kastar dem med full fart. Sam, kan du hjälpa till att lägga dem i burken? Ja. Oj, nu är det det. Ja, jättebra. Hoppa, hoppa, hoppa! Wow, vad du kan, Emil! Man kan ju inte göra något annat än att grilla en sån här kväll. Mr. Trancher. Glada killen! Oskar, du är ju redan i position, så du kan ju också prova. Vad är det här för mysgäng? Det låter som du säger om det är som vidrum. Ja, Nils! Vill inte ni sova? Det låter som att ni är väldigt busiga. Vi kan sitta tillsammans. Vad mysigt! Ska ni låtsas sova? Eller sova på riktigt? Sam, ska du vila? Godnatt. Sov på riktigt. Först såga Totte till brädorna. Det är svårt att såga, för sågar är så bråkiga. Emil har lärt oss två nya kortspel och det är så kul, för man fastnar ju verkligen i att man alltid spelar exakt samma. Men nu spelar vi något som heter Kung och det är så kul, jag är helt besatt. Och killarna sover, så nu ska vi sätta oss och spela det. Så jag tänker att jag säger godnatt här, så ses vi imorgon. Är du fortfarande lite trött eller?
god morgon. Sam satte sig upp i sängen och bara, Nils. Så det var bara att gå ner till kusin. Så mysigt. Det var länge sedan vi alla så sov över så här tillsammans. Jättegosigt. Så nu är vi ute på en liten morgonpromenad med Rio. Titta, mamma plockade några äpplen. Det är frukost. Jag gjorde en liten frukostgröt tillsammans på havregryn, rivet äpple, chiafrö, lite kanel och sen några russin. Och så blandade jag allt med mjölk. Jag tror han kommer älska det här. Var det gott, hjärtat? Smakar det lite äpple? Russin. Smakar russin? Ja, det var gott med russin, va? Du, de här är starka. Nej, jag vill inte äta. Nej, inte du heller. Vad säger som att äta frukost nu? Är du hungrig? Jag känner att den här magen är jättehungrig. Den är tom. Mysigt att ha en liten godstund med dig. Ska vi räkna? En. Två. Tre. Fyra. Ett. Ett. Två. Jag ser framför mig en dag till som kommer se ut ungefär så här. Vad dricker du? Mjölk. Katt. Det här ska bli väldigt, väldigt gott. Kan du ropa på farfar? Farfar! Farfar! Ja, bra! Titta här, kan du få lite? Tyckte du om bullen? Är du gott, Sam? Tack. Nu ska vi plocka med oss så jäkla mycket äpplen hem. Jag känner bara att jag måste berätta lite om Emil och alla hans äventyr. Han var alltså i Österrike och säsongade nu i vinter och åkte otrolig snowboardåkning varje dag. Sen nu i sommar har han bott på Öland och jobbat där. Vi var ju och hälsade på honom som ni har sett i några vloggar. Och också har levt sitt bästa liv. Och nu är hans nästa plan att backpacka i Asien med sin tjej. Alltså, så en jäkla dröm. Jag är så avundsglad för hans skull. Jag är avundsjuk men inte på ett dåligt sätt. Alltså jag är så glad för hans skull att han ska få göra det så roligt. Det är verkligen något som jag känner att jag saknar i mitt liv. Det var ju väldigt många som reste efter man tog studenten. Och det är den åldern Emil är i. Men efter studenten var det ju jag blev sjuk i min Crohns. Och var sjukskriven i 1,5 år. Och var bara hemma. Kunde inte jobba. Kunde inte träffa vänner. Alltså det var typ den värsta tiden i mitt liv. Samtidigt som så många av mina vänner var ute och reste. Och så här, levde life. Så det är något jag verkligen känner att jag saknar faktiskt i livet. Och jag känner hela tiden ett sug efter att göra en sån grej. Men det är absolut inte för sent. Så det är fortfarande en dröm och något som jag kommer göra. Även fast jag har barn nu och familj och hela grejen. Så är det min mål och mitt dröm att resa massor och upptäcka världen. Så jag är så glad för Emil skulle att han gör det här nu. Så himla kul. Man får uppleva det lite grann genom honom i alla fall. Så fint. Det var roligt att snurra också. Vi fick fin besök och tog något finfikat fram. Vi kanske till Laos, för det ligger mellan Vietnam och Thailand. Och bara idag kanske är Mecca. Ja, har varit där. Uppleva. Ja, och sen till Vietnam. Och sen till Filippinerna. Jag har absolut, du har absolut inte sagt det här till mig, Emil. Jag kanske har sagt det. Ja. Vad är det för något? Är det en traktor? Wow! Ja, traktor! Åker! Kan ni vinka till traktorn då? Hej hej, hej hej!
Kan ni stå på ett ben? Kan du, Nils, stå på ett ben? Ah, wow! Vilken balans! Åh, vila på stenen. Sam, vill du krama Nils hej då då? Får jag en kram av dig? Åh, det vill jag ju ha. Tack älskling. Ska Sam köra oss hem? Ja, får se när du kör då. Babblarna, ska vi lyssna på det när du kör? Här har pappa fångat en regnbåge som vi ska äta. Bra jobbat. Är potatisen varm? Ja. Kan du blåsa? Nu är min uppläggning inte den finaste. Samma ätit lite. Men allt är hemgjort. Hemfiskad fisk, hemodlad potatis, gurka, tomat, såsen gjord på hemodlat ägg, hemodlat ägg, hemvärpt. Ja, väldigt trevligt. Sam, har du ätit något? Man får fisk på det. Har du? Vad har du ätit? Nej, jag vet inte. Ingens lilla kroka ska bli ut och koka in. Koka! Oskars lilla kroka ska bli ut och koka in. Så bossig. Nils. Nils lilla kroka ska bli ut och koka in i den där husen kände. Jag vill miss you too. Jag är verkligen avundsglad för dig. Det är mitt bästa ord jag kan komma ifrån. Avundsglad. Jag är avundsjuk men på ett bra sätt. Vi har fått direktiv om att vi verkligen...